Rapporterna fortsätter och så även vårt snack om dem. Det är tisdagen den 28 oktober och du är varmt välkommen till Börslunch. Med oss idag Jonas Ekblom, reporter på Bloomberg, och Filip Wendt på Aktiespararna. Lite avslaget börshumör kan vi säga, ner 0,5%. Väldigt glatt igår. Å andra sidan, dina övergripande tankar om stämningsläget? Ja, men rent generellt så är det igen jag vet att vi ska prata fear and greed liksom lite senare också, men det är ju fortfarande med USA-börserna på all time highs och liknande liksom, och värderingen är väldigt hög och nu är det väldigt stora rapporter som kommer från bankerna förra veckan och nu senast här liksom typ UPS senare idag liksom, eller som bara nyss här idag liksom, typ att det är high stakes liksom. Vi kan slänga upp bilden direkt, Filip, så ska du få ordet alldeles strax. Som visar just, vi reagerade på att Fear and Greed-index ändå var inne på Fear-nivån. Perfekt för Halloween. Vill ha till lite pumpor där nere. Vår grafiker Filip har jobbat stenhårt på detta. Trots det, men vi är ändå börsen upp 2% i all time high hela tiden och sen det här samtidigt. Ja, man kan väl säga också att aktier är en vintersport. Vi gick över till vintertid i söndags. Så att det är väl bra med ett utgångsläge där det är mycket fear. Så att då kan vi fortsätta uppåt. För då kan vi ha tomterally. Vi har inte tomterally om förväntningar är höga i utgångsläget. Just det är dags att börja prata om tomterally snart. Härligt. Det har jag saknat. Först Thanksgiving, sen julpynt brukar jag säga. Put call ratio nämner du i vårt försnack lite grann. Vad säger den oss? Ja, den säger ju att till viss mån kanske man hedgar. Men den visar inte fear. Absolut inte. Så att jag tror att vad vi har nu, vi har ju de här stora Mag 7-bolagen som rapporterar nu, och när de är ur sin tysta period då börjar de i återköp och då förbättras likviditeten i marknaden och du får, jag menar Goldman har räknat med 1000 miljarder i återköp, alltså dollar. Mm. Jag tycker att återköp är också ett återkommande tema. Vi kan väl komma in på några av dagens rapporter sen, men vi kan ju nämna att guldpriset det fortsätter att falla. Några åsikter från dagens gäster på guldprisets fall? Ja, men guldrallet är ju out of this world verkligen, så att det går ner lite grann är väl inte helt orimligt heller, men om vi kollar på många av guldexponerade aktierna så är det väldigt skarpa fall. Nu har inte vi så många sådana i Sverige så att säga, men om vi kollar bortom Sveriges gränser så är ju förväntningarna fortfarande väldigt höga. Liksom. Jag noterar att Lundin Gold tog mycket stryk på det här. Är guldprisfallet över eller ett köp? Nej, absolut inte. Men jag tror att kanske kortsiktigt så har det varit uppdrivet inför konflikten mellan Kina och USA. Men nu verkar ju Xi och Trump kunna komma överens när de ses här i slutet på veckan. Och det har nog tagit lite udden kanske av den här sista uppgången som vi haft i guldpriset. Jag tycker det är viktigt bara att nämna att vi är tillbaka till där vi var för ungefär 20 dagar sedan. Ja, så att, panik. Registreringen däremot, den är nog inte tillbaka till där den var för 20 dagar sedan, men ökade med 11% i årstakt enligt färska siffror från EU. Det är framförallt elbilar och hybrider som tar fart tack vare just billigare elbilar på den här marknaden. Noterade att Ford och GM har tagit fart också, Volvo Cars med på aktiesidan. Mm. Nej, men det är väl att det här oket de har haft om att de måste gå mot elbilar kanske släpper. Och GM och Ford är ju väldigt, väldigt billiga. Och sen har vi en annan biltillverkare på 240 i PE mot GM6. Jag tänker på Tesla. Mm. Så att det är en intressant pair trade. Ja, men det är inte bara bilar, robotar och framtid och AI. BNP Paribas backar 4% på Parisbörsen efter en kreditsmäll som belastar tradingen. Det handlar inte om First Brands eller Tricolor, skriver Bloomberg i alla fall. Har du någon reflektion kring det här, eller till att jag tycker vi ser liksom fler nyheter om kreditsmällar där ute, apropå fear? Nej, men konjunkturläget ser ut som det gör också. Då ökar ju också igen oron och fearen för det också. Och bankerna har ju gått som tåget verkligen de senaste par åren också, om vi kollar på just europeiska storbanker, så att förhoppningarna där är ju fortfarande väldigt höga på att det ska vara business as usual. Så ekonomin är ju inte så mycket längre konjunkturcykler, utan det är kreditcykler, och det sammanfaller med förfallsstrukturen på lånen. Och nu gavs ju väldigt mycket lån under pandemiåren till väldigt låga räntor, och nu ska de ut och refinansiera sig. Och det är då bankerna liksom säger, nej men vadå, nej, ni klarar inte de här nivåerna som vi är på nu. Och det är då jag tror vi ser de här smällarna.
Och vad kommer det innebära för banker då i närmaste tiden, tror du? Ja, men i USA framför allt så stramade ju Fed åt väldigt mycket förra året med nya Basel 3-regler, vilket gjorde att väldigt många vände sig till den här private credit-marknaden. Så det vi ser nu, det är ju smällar i private credit. Och det är ju långa pengar som pensionspengar och så vidare och high net worth individuals som tappar, men inte bankerna. Mm. Så jag tror att Jamie Dimon på JP Morgan och så vidare, de snackar väldigt mycket för att få tillbaka den här businessen. Mm. Och han kritiserar också att private credit har varit väldigt lax i sin lending standard. Intressant att han kritiserar konkurrenten för en business han vill ha tillbaka. Ja, så kan man göra också. Vi har väl Storytel som hör till dagens vinnare bland rapportörerna, upp 18% ser det ut som här. Rekordhög lönsamhet och stark kundtillväxt, så då höjer vd Bodil Eriksson Torp prognoserna för bolagets marginaler. Härliga tider för Storytel. Har ju gått lite dåligt för dem sen i somras, men nu så får man ett ordentligt lyft på börsen. Några Storytel-tankar från... Men det här är sådana aktier som lever på andra derivaten. Så länge som det stiger väldigt kraftigt så attraherar det aktieägare, eller en kategori av aktieägare. Men när man rullar över och abonnenttillväxten börjar avta, då är det dags att head for the hills. Och nu har vi ju då Spotify runt hörnet här med sina ambitioner på först poddar och sen nu med e-böcker. Jag menar, de har 700 miljoner användare och 276 miljoner premieanvändare. Så att det är en formidabel konkurrent, och Bookbeat med Bonniers är en annan konkurrent. Så att så länge som du har en positiv intäkt per abonnent och ökning i antalet abonnenter så är det fine. Men därefter kan det bli väldigt tufft för den aktien. Jag är inte lika skeptisk. Jag tycker ändå man har byggt upp en katalog med böcker på rätt språk för rätt kundgrupp. Jag undrar om det är så lätt att bara komma in och vara en gigant. Men jag menar, jag har haft en Kindle i 7-8 år och jag kan absolut gå in och köpa... Förlåt, det är inte lätt. Nej, men jag köper mina böcker på Bokon och på så sätt så får jag in mina svenska böcker i min Kindle också. Jonas? Men jag tror just det, liksom, typ, alltså deras offerings, liksom, typ, jag pratade med en polsk kollega idag som använder Storytel, liksom, typ, och han älskar det, liksom, typ, för det finns sånt bra local offering också. Liksom, typ, jag tror där de kan leveragea sin styrka verkligen när det kommer till att ändå vara relativt nära slutmarknaden på ett sätt som kanske inte tech-giganter kan vara på exakt samma sätt, så att säga. Men vad vi ser är också med aktien är väl också bara ett relief rally också, som vi kanske inte ska läsa in allt för mycket i heller. Liksom. En omställningshistoria som jag tycker har varit spännande. Vi har ju också ett annat bolag som har rapporterat idag, kanske dagens viktigaste rapport, i alla fall Laval. Aktien är 1,5% nästan just nu. Tycker ni att det här är en rimlig reaktion i förhållande till rapporten? Jag vet att när jag pratade med Gabriel i morse så reagerade vi starkt på att orders var ner så mycket. Men det verkade ju inte diffa så mycket mot vad analytikerna hade förväntat sig. Någon tanke? Jag tycker att det man ställer sig mer frågan kring, det är ju gårdagen, eller det vi fick igår kväll om målsättningen. Där man sätter målsättning på rörelsemarginal som är 100 punkter under vad vi är idag. Nu ska inte... Å andra sidan höjer man den från ett ännu lägre mål förut. Men jag kan tycka även om man höjer då försäljningsnivån, om man höjer marginalerna, men man behåller avkastning på kapitalet. Den är lite svår att få ihop. Varför ska de ha någonting som är mer? Men det kan också vara att de ska börja göra mer förvärv. Tankar om rapporten? Nej, men det var ju en väldigt tråkig rapport att se på börsreaktionen också. Liksom, typ att det var inte rätt så... Det var inte så mycket som var noterbart just när det kommer till just hela förväntansbilden. Att det var relativt inline ändå. Liksom, typ, och samma sak när det kom till guidance upgraden eller vad vi nu ska kalla det. Jag nämnde det i morse, men när rapporten kom så snackade jag med en analytiker som sa +4 och en instmäklare som sa -4. Så att man kan tolka den väldigt olika, många olika komponenter. Och det är ju kul. Har man något att prata med? Jag tänkte att det skulle bli 0 då i utveckling, men ändå negativa sidan fick lite mer rätt än den positiva idag. Själva rapporten då? Okej, du gillade inte målsättningsförändringen som kom igår. Men... Nej, orderingången för Marine var ju bra och det såg vi även i Wärtsilä som också rapporterar idag. Den är visserligen ner 10% orderingången i organiskt då. Så det är väl det som lite blir en våt filt på den här aktien för resten av hösten kanske. Marine-sidan verkar ju verkligen... Det är samma med Wärtsilä också. Liksom, typ, det var ju mest Energy Storage som vägde på den rapporten liksom också. Det är spännande. Det är ju en aktie som inte gått så bra i år. Den är väl ungefär flat och sen om man tar ett helt år tillbaka så är det väl lite negativt. Jag tycker man ser liknande i Atlas.
Det är väl 2 bolag som kan räknas till finverkstan, eller har vi några åsikter i fin, fult? Jag filar på lite. Nej, men alltså, den är värderad till 18 gånger. Det är väl på gränsen till... Ja, alltså, vanlig verksamhetsvärdering är väl 15, de ligger på 18 i rörelsevärdering. Det är ju frågan om hur mycket återkommande intäkter de har, hur mycket serviceintäkter de har. Och de har ju verkligen ett fokus på serviceintäkter. Så det är ju det som gör att de blir finverkstad och får en värdering upp på kanske 20 gånger eller plus i rörelsevärdering. Men där är de inte riktigt. Så någonstans mellanläget. Ja, faktiskt. Halvfin, halvful. Atlas är definitivt själva definitionen av fin verkstad, men en del uppmärksamhet kring UBS som har kommit med en ny sell-rating idag, va? Ja, precis. De fokuserar väldigt mycket på de cykliska konjunktureffekterna på deras kompressor. Bitos exponering mot Europa framförallt, liksom, typ som fortsätter ha en kämpig ekonomi, så att säga, och sen så hela deras semiconductor exposure på vakuumteknik verkar också vara lite sluggish just nu. Det är ju rätt så många. Det är inte den första sell eller underperform ratingen som har kommit den senaste tiden. Vi har väl en känsla, man kan diskutera hur verkstadsrapporten har varit allmänt, men om du pratar om vikande efterfrågan för kompressorer, har inte varit ganska ljummet i verkstaden överlag? Delar du den? Jag tycker att, inte svår på din fråga, men jag tycker det är så fantastiskt att allt oro vi hade med i april där på tullar och tariffer, det kom inte upp på conference calls eller på webcasten. Och ändå går de här bolagen ganska bra. Jag tror att konjunkturen är stabil, de jobbar på, de gör sina förvärv. Alfa Laval har ju tidigare haft 0 i skuldsättning, nu är de uppe på 1 gånger skuldsättning och de kan ju gå till 2-3 gånger. Så att, nu börjar de ju göra förvärv. Men jag tror att de är ganska konfidenta med konjunkturen faktiskt. Jag tycker det här med tullar säger nog mer om oss som människor, att vi ofta vill måla upp ett stort problem och bli väldigt rädda, och sen så företagen tickar på ungefär som vanligt och lär sig hantera saker, och sen så blir det inte lika illa, och nu så har vi glömt det. Det var väl inte så att hela tariff- och tulldiskussionen, liksom, typ att det ser man ju nyss på Q3 väldigt mycket, att det var ju nu vi skulle se effekten av det, men det har ju alltid varit liksom, typ we're gonna kick it down the road ett steg till, liksom, typ, och nu verkar det som att worst case scenario är absolut undandröjt, så att säga, och när det kommer till verkstad så känns det mer som att oron är liksom kring 2026-konjunkturen snarare liksom än tullar. Om man ska spana konjunktur ska man titta på kontraktstillverkare. Ja. Superkänsliga. Det var väl ett bra resultat vi fick från Hansa idag också på det temat. Strålande. Ja. Och sen är det så kul också att de var så aggressiva nu här nyligen, gick ut och köpte ett bolag i Tyskland som ökade då omsättning med nästan 3 miljarder. Så de kommer upp på 10 miljarder och blir en av Europas största kontraktstillverkare. Med också kompletterande tillväxt inom försvarsindustrin. Mm. Så att, och aktien är ju på all time high. Så att, man ska ha respekt för vad Gerald Engström gör. Det är lite roligt. Väldigt roligt. Han är alltså ägare via Färna Invest och även Systemair stora ägare. Reagerar på att vd Erik Stenfors skrev i vd-ordet att orderingången är mycket god och den organiska tillväxten väntas bli bättre i det fjärde kvartalet. De ligger på ungefär 8% i rörelsemarginal. Det är bra för en kontraktstillverkare. Men om man ser på Nolato som redovisar rapport senare efter, de ligger på 12%. Mm. Så det är mycket möjligt att Hansa skulle kunna växa här också på förädlingsvärde. Ligger inte Nolato också lite högre än 8? De har gjort det tidigare. 12%. Vilka, bara som ursprungsmärkning, vilka är det ni har betalanalys på? Hansa och VBG, Vänersborgsgruppen, som också rapporterar idag. Då ska vi prata om den kanske rent av. Jag har inget emot att du pratar om också det. Också faktiskt en aktie som jag tycker står emot väldigt bra. Det är ett bolag som inte är större än 8,5 miljarder börsvärde. Det är halva Nolato ungefär. Aktiekurserna har ju hållit index riktigt bra. Och de är ju väldigt aktiva på förvärv. Det är ju lastbilskopplingar till trailern. Och sen det område som har laggat då har varit då aircondition och värme i hytterna för traktorer eller grävmaskiner. Men framförallt bussar. Och den delen kom tillbaka nu i det här kvartalet. Så det laggar inte längre. Så att det är absolut en väldigt spännande aktie som handlas till 13-14 gånger ebitda. Så att den ska absolut man ska titta lite mer på. En reflektion kring de här bolagen eller konjunkturspaningen från verkstadsrapporter? Jag kollade lite grann på VB. Jag tänkte liksom typ att det har väl varit väldigt mycket så att
att tillväxten i det här kvartalet kommer verkligen vara från M&A om inte jag missminner mig. Eller? Ja, men det var rate of changen på just Thermal Solutions var det som kom tillbaka, vilket är väldigt positivt. Min reflektion är att VBG faller upp 10% idag, men man är fortfarande långt ifrån sina toppar som var runt ungefär 500 kronor när man handlas till 358. Det är bara jag som har problem med Nolato och Note som låter för lika fonetiskt. Min önskedröm är att AdTech, AdNode, Nolato Note, Volvo Cars och Volvo lastbilar. Alla På bara nya namn ja. så att de inte låter så lika. Får Truecaller gå på däremot, styrelsemötena och föreslå det, tycker jag. jag blir sällan bjuden. Ja. Truecaller är dagens förlorare, otroligt blankad sen i somras och nu fick de vatten på sin kvarn, får vi väl säga. Tankar om rapport och utveckling? Jag tänker spontant att Truecaller är verkligen ett bolag som är ett offer, eller man ska exponera väldigt mycket till yttre faktorer som inte de kan göra så mycket åt. Liksom, helt enkelt. Som, i det här fallet så var det Google, liksom, typ nya algoritmer som vägde väldigt mycket på det. Och jag tänker det är bara vilda spekulationer, men jag tänker med all AI-utveckling och liknande. Liksom, typ, och det är väldigt mycket som är moving and shaking i big tech, och då är Truecaller väldigt exponerad till vad de kan hitta på. Och så har det alltid varit fallet visserligen till någon grad, men jag tycker sätta fingret på någon punkt. Jag tycker vi har haft ändå en hel del förvaltare och folk här som tycker om den här aktien väldigt mycket. Den har ju varit älskad från tid till annan. Idag är den väldigt oälskad. Vad är det som får den här dragningskraften då till Truecaller, att det ändå är så pass många som har ägt det och velat prata om det exempelvis här i Börslunch, tror ni? Men det är ju liksom, man har haft en story kring ett bolag och rate of changen har kommit av sig. I det här fallet så kanske det är i att det ligger mer bakom det här med hur man beräknar abonnemangen eller abonnenterna, de här algoritmerna. Jag har inte följt bolaget så jag vet inte. Jag tycker det alltid är spännande med att de har sådana incitamentsprogram som påverkar marginalen väldigt mycket också. Vi snackade verkstad, men vi glömde Encon. Har du några korta tankar? Man måste ju älska handleds tiltrotatorns framväxt i Norden, Europa och nu så in i USA och i Asien. Jag tyckte att det såg hyfsat bra ut. Nu har jag inte kikat på hur aktien har rört sig. Orderingången var ju väldigt bra, vilket är väldigt viktiga. Vi blickar ju framåt. Aktiemarknaden är framåtblickande. Aktien upp 4,5%. Där har vi en koppling till tullar och tariffer. Ja, nej, men vi har höjt priserna med 30%. Glada tider. De har ju onekligen en väldigt stark konkurrenssituation i USA. Utan att det kan bolaget numera. Nej, det är väl de och Roto Tilt, och så finns det några andra asiatiska konkurrenter. Men det var positivt att se att både USA eller Amerika då och Asien växte orderingången. Det var ändå ett tag sedan. Det är från låga nivåer, men ändå positivt att man rör sig i rätt riktning, tycker jag. Men annars så var det väldigt svag i 3Q-rapport bortom just orders, men det var ju där som de valde att vi har valt att fokusera på idag, liksom just men outlooken också, att de ändå kommunicerar att efterfrågan är god. Precis. Det är en fruktansvärt dyr aktie också. Jag har alltid varit fascinerad. Det är svårt att bli motiverad till att köpa den här aktien mot bakgrund av det, och att det är ett enproduktsbolag. Stark rapport från Balder, vi ska inte gå in på det, men vi reagerade på att Erik Selin nu snackar om återköp. Han är så stor och bra att det inte finns några affärer kvar. Nu var jag lite raljant, men han öppnar för återköp för man har svårt att hitta riktigt bra investeringsmöjligheter. Återköp känns som ett växande tema på Stockholmsbörsen, var Elin inne på. Men vi kan avsluta med en Oracle-graf som Filip skickade in som vi tyckte överraskade lite grann. Alla älskar ju Oracle sen det blev ett hett AI-bolag, trodde vi, men de tråkiga människorna på obligationssidan som kan räkna tycker att det här är riskabelt, eller? Ja, alltså här ser vi credit default swap spreads mot för Oracle, och då ser vi här att den är nu uppe på nivåer som vi bara sett tidigare när det varit liksom riktigt stora finansiella kriser i ekonomin. Det här är mot bakgrund då av alla de commitments som har gjort mot AI och på den vendor financing som vi nu börjar prata om igen, som vi gjorde kring 2000 kring telekom. Så att det är lite farligt läge, kan jag tycka. Och det gör då obligationsmarknaden uttryck för här. Skepticism till AI alltså. Nu ska vi runda av. Ni två är ju riktiga hurtbullar som går på gym hela tiden. Ja, låt oss prata satt. Hur var rapporten? Du får gärna ha en åsikt.
Aktien är ner 4%. Ja, jag tänkte får säga att det räcker. Jag pratar om att mitt abonnemang har blivit billigare, i alla fall mitt medlemskap i alla fall, och det märktes uppenbarligen på rapporten också. För det var ju deras profit som just var lite av en besvikelse trots att de ökar medlemskapet och medlemskapen och omsättningen. Men de pushar ju hårt också. Det är en aktie som har gått så otroligt bra sen, jag tror att det var storägaren som sålde ut sig någonstans i 2022-2023. Och det är väl också en lite omställningsresa eller förbättringsresa som man har lyckats med att göra. Jag är ändå imponerad av vad vd Sondre har lyckats med senaste tiden. Vi hade ett par grafer till som vi inte hinner med, men jag är ändå imponerad att vi lyckats tugga oss igenom så pass många bolag och rapporter. Väldigt trevlig diskussion. Jonas Ekblom, Filip Wendt, Elin Wiker och jag säger tack för oss. Häng med oss igen imorgon i Börslunch som vanligt. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.